Nisa Teknik är en koncern bestående av tre företag, Safety Seal Europe AB, Vol AB och Maxigrip AB. Vi distribuerar tillbehör till däck och fälg samt utrustning till fordon i Sverige och världen över. Styrkan med att verka i Grästorp är distributionsmöjligheterna. Vi har bra vägar för transporter. Och vi har även gott om utrymme för att låta bolaget växa och lagerhålla produkter i våra egna lokaler. Vi ser positivt på framtiden. Vi har tre växande bolag med utveckling av produkter, både distribution och tillverkning. Vi har ju ganska så breda kompetenser här. Det är allt ifrån ekonomi och administration till kommunikation, lagerarbete, produktion. Vi ser till varje individs arbetssituation och försöker att utveckla och vidareutbilda personens kompetens. Eftersom vi är ett växande bolag så har vi hela tiden ett behov av rekrytering. Vi jobbar med allt ifrån ekonomi, administration, produktion, tekniska lösningar, digitalisering och kommunikation. Så det är brett fritt att ansöka.